Buskis är en riktig publikmagnet i sommar Sverige. Lyssna på det här. 75 000 svenskar ser på Buskis på Vallarnas friluftsteater i Falkenberg varje sommar. Det där skulle man ju kunna jämföra faktiskt med Dramatens Bergmanfestival som lockar 10 000 åskådare. Mm, och i sommar så spelas 30-tals Buskisen, pilsner och penseldrag. Vi ska titta lite på ett klipp från repetitionerna. Varsågoda. Sofie, tycker du att jag borde klippa mig? Eller är det bra som det är? Eller är det bra som det är? Jag vet inte, jag... Det är väl lite som att måla om huset när det redan har brunnit ner. Oskar, hade du något jobb till Gösta? Det är klart att jag skulle vilja hjälpa min syster. Men det är inte såna tider nu. Nej. Det är knappt du går runt med oss tre. Gå runt! Ibland går jag inte ens upp. Det är tuffa tider nu. Ja, det är tuffa tider nu. Mm. Varmt välkomna, Lars-Ingmarie. Tack. Ja. Vi påpekar att det var ett repetitionsklipp. Jaha, och vad kommer skilja då från? Jo, men att det... man slår i en dörr lite, kanske? Nej, men det är mer tempo och mer skratt och mer... Ja, vi är lite bättre nu, helt enkelt. Nej, men vi har mött publiken. Och det här är ju en konstart som utvecklas extremt mycket tillsammans med publiken. Vi delar det här rummet tillsammans. Så att det händer mycket. När publiken vad är utmaningen med att köra Buskis? Du menar för en skådespelare? Ja. Jo, men det är just det här mötet. Det är ett unikt möte, skulle jag vilja säga. Alltså, på Vallarna så tar man in då 1700 personer och... Det är väldigt, väldigt speciellt. Alltså, vi har väl båda hållit på i ganska många år och någonting liknande finns inte, vill jag våga påstå. Och vilken publik ni har. 75 000 på en sommar hinner komma till Vallarnas och titta. Det är ju enormt många. Ja, det är helt otroligt. Ja. Och sen gör man ju dessutom en turné under hösten och kommer till olika städer i Sverige. Men då blir det ju inomhus. Men ni båda är skådespelare, vanliga skådespelare så att säga också. Mm. Om man jämför det, Ing-Marie, vad är den största skillnaden? Förutom att det här är utomhus och man möter publiken. Men det är inte på scen. Du menar med, ja, på scen är det ju. Men du menar mellan Buskis och... Och att göra en komedi till exempel. Och göra en komedi. Det är svårt att säga. För man kan ju göra allt från drama, man kan göra komedi, man kan göra musikal, man kan göra fars. Fars är ju ofta detta att det är förvecklingar på ett sätt som ska gå väldigt snabbt och det är en oerhörd timing. Och det är det här med smäll i dörrar. Mm. Att det gäller att man inte ser den som går in där och så. Så är det ju inte i Buskis. Så, men vad skulle jag säga är skillnaden? Nej, men man kan säga att det är ju ett gemensamt träd med olika grenar, skulle jag vilja säga. Att man utvecklar speciella tekniker inom drama, om man spelar Norén eller om man nästa stund spelar komedi och man sen går vidare till Buskis, så är det, man drar i lite olika trådar, det gör man. Är det en utmaning som skådespelare då? För att i Buskisen, där får man ju... Man kan improvisera lite grann, det märker jag när jag har sett Buskis någon gång. Och att man också får dra de här skämten som kanske inte hör hemma i de fina salongerna jämt. Mm, det kan ju vara en ganska grovkomnig humor, om man säger så. Men den är ju ganska enkel humor som alla kan skratta åt. Det är ju det som är lite härligt, för när man tittar ut i publiken, då är det ju... Hela familjer, alltså barnen skrattar åt vissa saker, jättefåniga skämt, men de har oerhört roligt åt det. Och sen de vuxna skrattar kanske åt det mer lite grovkornigare och sen så kan gammelfarmor sitta där och skratta åt alltihop liksom. Men hur funkar det då? Jag menar, det är känsliga tider vi lever i, jag tänker på MeToo-hösten och har ni fått skriva om mycket i manus? Nej, detta kan ju vara ganska sexistiskt. Detta är ju ett nyskrivet manus av Lars Claesson och Jojje Jönsson. Så de har naturligtvis... Alltså jag tycker de senaste åren så är det inte sexistiska skämt. Skämt kan ju vara grovkorniga och fräcka utan att vara sexistiska eller på något sätt föraktfulla mot kvinnor. Nu är det väl fortfarande så i den här föreställningen, ska man väl säga, att Claes och Jojje, det skulle man kunna tycka går över gränsen när de står där. En jänta! Sådär. Men de är såna... totalt korkade idioter så att, och tjejerna är ju inga lättklädda rollerna precis, ska man förtydliga det. Och tjejerna är ju inga lättklädda 20-åringar heller, utan det är ju
Ja, 247-åriga skådespelerskor med skinn på näsan. Liksom. Jag tror absolut att buskisgenren har påverkats av, även om det de speglar ju ofta en dåtid. Mm. Och den här dåtiden gör ju också att folk känner sig trygga. Det är inte, den speglar inte den lite kaotiska samtiden, utan det utspelar sig ofta i en tid som har svunnit. När man kallade öl för pilsner och så. Men pilsner och penseldrag, vilken tid utspelas den på? Vilken tidsepok? 35 ungefär. Mm. Så det finns en brevbärare kanske som kommer? Och... Nej. Det gör det inte. Buskis här. Utan brevbärare. Det är mycket tvättkorgar. Ja. Ja, nej, men det här bygger faktiskt på Gideon Wahlberggren. Jag är så dålig på Grenberg. Folklustspel. Gideon Wahlberg. Ja, de här Söderkåka grabbarna i 57-an. Så det här är, han är ju gigant, eller var en gigant på liksom buskisområdet. Jag tycker nästan alltid när man ser de här folklustspelen så är det alltid han som har skrivit dem. Men det är ju gamla texter då som man får fräscha till, eller? Ja, nej, det är helt nyskrivet, men det är en då inspirerat av den här grabbarna i 57-an, reser västerut, står det under. Börskraschen nämns, men det är ju inte en samhällspjäs, liksom, det är det inte. Och vädret förstås är viktigt. Mm. Vad gör man om det regnar? Hur blir det lika muntert då? Vi har ju tak. Alltså folk sitter kvar. Alltså. Ibland tror man inte sina ögon. Jag har spelat några år tidigare också. Det kan ösa ner och folk sitter och tittar. Vi svenskar, vet du, Lars? Man tar på sig, Så det är fantastiskt. Vi gör det, någon har sagt åt oss. Ja. Väldigt kul att stå på scenen just då. Ja, för då ser man plötsligt en vågrörelse i publiken när alla dyker ner och tar upp. Och då brukar vi göra en liten paus och skoja. Vi hoppas på sol i sommar i alla fall och mycket skratt på scenen. Tack snälla för att ni var här och förgyllde Nyhetsmorgon. Tack. Tack så mycket. Och vi hoppas att ni tittar imorgon också. Då är vi tillbaka. Ha det så bra. Hejdå. Tack snälla. Jag vet, det gick jättefort.